Tredje segern till stallkon i Lugauer idag. För säkerhets skull vann tvåa också, hästen Orkan från Haitabo. Men det var Ornello som vann, grattis! Tack ska du ha. Du är omöjlig. Ja, oftast är det så. Ibland lyckas man med allt och ibland med ingenting. Så är det ofta hos oss. Ornello var ju jättebra. Han var förvånansvärt bra. Jag trodde på honom att han kan gå dödens, men såklart ville jag inte i onödigt pressa min andra häst, så jag försökte göra det så passande för båda, men att han var så sportstark, det överraskade mig dock lite, och det var väldigt bra gjort av honom. Mm. Men han gör det bra den här, han är med där framme oftast, och han vann över 300 000 förra året. Ja, alltså speciellt 3 000 meter trivs han, och han blev som en typisk lavihäst bättre och bättre äldre han blir. Och vi har mycket glädje med honom. Förstår det. Och nu åker du ut och vinner med Gatango Dive också, såklart. Jag kommer att göra en försök, men han är också lite valpig och kanske inte helt färdig. Men han har tränat bra och överlever vi på 5 så finns det i alla fall en chans. Grattis i trippen så länge. Tack så bra. Conny Lugauer och nu med Ornello.